Här står ni klara för idolfinaler och ni är även topp tre på omröstningen på Expressens hemsida. Hur känns det här? Fantastiskt. Helt sjukt. Vi fick precis reda på det. Det var mycket tacksamt. Mycket, mycket, mycket tacksamt. Alltså jag kom ju hit, jag visste inte om jag skulle sjunga. Jag är inte så, alltså jag är bara helt... De sparar på ström här genom att släcka lamporna. Ja, fortsätt. Nej, jag visste ju inte. Alltså, jag satt ju här i sista låten. Jag visste inte om jag skulle sjunga eller någonting. Liksom. Vi visste och så att bara... du skulle sjunga. Ja. Vi visste. Ni visste, men jag visste inte, men det. Alltså. Jag kände mig helt. Jag har känt på mig hela dagen. Men det känns så häftigt. För att, alltså, jag kan ju nog tala för oss alla tre. Att vi har verkligen... Alltså, man vill vara sig själv i detta. Exakt, liksom. Även, det. Ja, och, men det är så magiskt att... Att det verkar som att det vill tittarna också. De vill ju se oss. Och att man får våga vara så trygg i det. Det är ju... Ja, det är jävligt underbart att ha den typen av stöd faktiskt. Ja. Det sätter en ny nivå på detta programmet på något sätt. Jag tror det också. Jag tror det. Jag tror folk är trötta på liksom, karaoke-låtar. Lite så. Ni två har ju kunnat ladda ett tag sedan era delfinaler. Som sagt, du fick sitta och kämpa ganska länge. Hur mycket svårare tror ni att det är att ladda om? Och liksom få ta den kicken att ja, men nu är det du som ska tävla. Svårare, definitivt. Så, jag vet inte om det är. Samtidigt så kan jag känna liksom att... när man inte, liksom, annars kan man bygga upp förväntningar och bara man tänka för mycket och så bara bam, det är bara så här, gör nu det nu, gör din grej liksom. Då är det mer som, ja, jag vet inte, nu, jag tror det kan vara, i och för sig, jag vet inte. Du, ja, typ. Fast man blir lite så här, jag kom ju in lite dåligt i låten och jag tror det var lite konsekvensen av liksom kontexten typ. Ja, typ. Jag bara tänker, han är så jävla iskall liksom. Han lyckas ju lära sig om igår. Jag tror att det märker man kanske när man är i den situationen. Min spontana känsla är nu att bara så här, man blir så imponerad liksom. Det har ändå varit ganska lyxigt att få gå in i det så länge. Det var tungt att åka ur igår liksom. Ja. Den pressen, jag har ju varit nere över det och så samtidigt laddade om. Inte vet om jag ska sjunga och bara... Så nej, jag är nöjd. Men jag fick energi av ditt framträdande kan jag säga. Ja, du, hyllningar, ditt hyllningar bör se... Ni två fick grymt mycket beröm och du nästan exploderade på scenen. Ja. Man tar tillfället i akt helt enkelt. Men det var ju så mycket publik och så mycket lampor och well, you know. Hur ser ni på fortsättningen nu då? Åh, vad kul det ska bli. Ja, det är bara att försöka ladda om, köra och göra sitt absolut bästa och ha så jävla kul man kan ha. Umgås så kul också. Ja, vi är ett skitbra gäng. Verkligen. Vi trivs allihopa jättebra tillsammans och förhoppningsvis så får vi en rolig höst liksom.